Hej och hjärtligt välkommen. Nu är det inte alls långt kvar av 2016 och vad passar bättre då än att vi ska smaka lite bubbel här i studion. Maja Samuelsson, sommelier och vinexpert. Välkommen hit. Tack så jättemycket. Ett nöje. Ja, vad roligt. Du är med i tre sorters bubbel hit i studion. Vad är det du har med dig? Jag har med mig lite olika saker. Jag tänkte att vi ska titta lite på lite olika sorter så det passar till lite olika mat. Jag har också olika prisklasser på de tre bubblor jag har med mig. Och alla kommer från olika länder. Spännande. Så vi ska smaka lite och vi ska lära oss i tanken. Perfekt. Först, vad är du med dig då? Jo, först så har jag ett vin från Spanien. Det kända mousserande vinet Cava. Och Cava görs ju precis på samma sätt som champagne. Mm. Men vi jobbar med lite andra druvsorter. Så när vi gör en champagne då, som kanske är det som ändå är det mest klassiska som alla tänker på när man tänker på mousserande dryck, då jobbar vi med tre druvsorter som heter Chardonnay, Pinot Noir och Pinot Meunier. Men när vi gör cava, då jobbar vi med lokala druvsorter i Spanien som heter Charelle och Pareada Macabeo, svåra druvsorter som vi liksom inte hittar någon annanstans nästan än när vi gör just det här mousserande vinet. Men det gör också att det smakar lite annorlunda, vilket är kul. Mm. Tyvärr är det lite så när det kommer till mousserande viner att man alla försöker göra champagne. Ja. Alla försöker göra den här kända drycken och härma det, vilket gör att bubblorna blir ganska lika. Medan då cava faktiskt tycker jag sticker ut lite i smak och blir en annan typ av mousserande vin. Vad är det som skiljer cava och mousserande vin åt i smak om vi ska försöka konkretisera ja, det? Man kan säga att det här kan låta tråkigt eller inte så gott, men det är faktiskt en liten ton av gummi, alltså gummistövel. Eller tänk dig att du springer till macken och så är det sommar och så köper du en badboll och så öppnar du den här plastförpackningen precis när du ska blåsa upp den. Den gummitonen kan man hitta i cava. Alla gör inte det, men hittar man den, då ska man verkligen lägga den på minnet, för då kan man plocka den här drycken blint, för det är nästan bara i cava jag hittar den. Mm. Så det har det lite. Låter inte jättehärligt. Det låter inte jättehärligt i munnen. Men, nej, men och sen så är det faktiskt lite så när det kommer till vin att det har mycket dofter och smaker som vi kanske inte tycker låter så roliga, men som man tycker smakar bra när det är vin. Mm. Man ska ju tänka på att om man har provat vin och tycker att det är svårt att hitta de här karaktärerna som ofta sommelierer pratar om, för de kan ju ha ganska vida språk och dofter och smaker. Brödighet. Ja, exakt. Ja. Men det man pratar om är ju att det är klart att det doftar vin. Det första är att det doftar vin. Mm. Det vi pratar om är vad doftar det mer än vin? Vad är det för små nyanser som finns skillnader? Det här är inte jättetydligt, utan det krävs mycket träning, men alla kan träna upp det så länge man inte har något problem med sitt doftsinne. Mm, och det får vi hoppas att jag inte har några, för nu ska ju vi prova lite. Ja, prova lite. Ska vi hur gör man? Ska man lukta nu? Eller vad ja, dofta gärna. Det gör man ofta. Dofta gärna innan på det. Ja. Och sen så smaka och sen se vad man tycker. Mm. Det är inte svårare än så. Ja, alltså det är gott. Det kan man ju inte sticka under stolen. Och det är egentligen också, man ska inte göra det tycker jag komplicerat. Det beror på vilken nivå man vill vara på. Mm. Men det viktigaste är ju att bestämma sig, tycker man att det är gott eller tycker man inte att det är gott? Ja, men för det är det jag funderar på. Nu det är nyårsafton snart här i dagarna. Och kan man dricka... Alltså, måste det vara champagne? Det måste inte vara champagne. Och speciellt också eftersom faktiskt cava smakar lite annorlunda så är det viktigt att bestämma vad tycker du är godast. Man kan ju, det är många som tycker att cava är godare än champagne. Champagne har en superhög syra. Mm. Mousserande viner har hög syra nästan alla. Och det är någonting du vill ha i mousserande vin. Och det är också någonting som just då champagne har ännu högre. Att det är så exklusivt för att de får den här riktigt höga syran. Det är liksom som man tuggar på en citron. Men vissa personer tycker inte att det är så gott. De vill inte ha den höga syran. Och då är också cava ett bra alternativ. För här går syran ner lite. Det blir lite rundare, lite mer fruktighet i de här vinerna. Mm. Medan champagne kan vara väldigt stram. Liksom. Mycket så här, lite kartighet ibland och lite krusbär. Den typen av smaker. Mm. Och sen är väl, nu kanske jag har jättefel här, men inte cava lite billigare också? Jo, det är det ofta. Och det har ju framför allt med att göra att det faktiskt inte har ett rykte av att kunna ta betalt på samma sätt som champagne har. Champagne är ju ett område. Vi kan gå in på champagnen. Mm. Champagne är ju ett område i Frankrike. Och där har
Där är det så att om du kliver utanför det, alltså du kan stå i området champagne och tar du ett steg utanför champagne och gör ett vin där, då får du inte kalla drycken champagne. Så all dryck som finns och säljs på EUs marknader, står champagne på etiketten, måste komma just från det här området. Och annars då är det sån här cremant då, eller? Exakt, om det är ett mousserande vin som är från Frankrike och inte från champagne, då blir det en cremant istället. Jag känner mig väldigt nöjd att jag kunde det där. Ja, jättebra. Ja. Jättebra. Men vad heter den här nu då? Den här heter Lanois. Den är, för att vara en champagne tycker jag, ett väldigt bra pris, för att man får mycket champagne för pengarna här. Den kostar 319 kronor, så det här är ett väldigt bra alternativ. Men samtidigt då, som vi pratade om, kavan kostar 99 kronor, så det är klart, du får tre flaskor kava på en flaska champagne. Ja, det beror på hur mycket bubbel man ska dricka då alltså. Exakt. Nu luktar jag lite på de här båda. Känner du skillnad? Jag känner faktiskt en väldigt stor skillnad. Jag kan inte säga att jag tycker att den här luktar gummi, men den luktar inte som den här. Nej. Det gör den inte. Och det är en väldigt bra start. Mm. Att bara känna skillnad. Och sen så lär man sig så småningom att sätta ord på det. Ja. Men här har vi den här karaktären vi pratade om, eller som du var inne på, brödighet. Mm. Det är någonting vi ofta hittar i champagne. Att det smakar eller doftar lite som att rostat bröd eller lite gästighet och sånt. Det har med metoden man gör det på. Det ligger på sin gästfällning och lagras en tid. Mm. Och då får man den här karaktären. Väldigt gott också, måste jag säga. Väldigt gott. Jag vet inte riktigt heller, som sagt, om jag känner någon riktig skillnad på dem. Ja. Jag ska kolla här. Ja, men det är gott båda två. Ja, men det är bra. Jag ska erkänna att det är inte jättestor skillnad som jag kan känna, men jag är ju å andra sidan en lekman och sådär. Men okej, nu har vi en champagne här som är lite dyrare och en kava. Båda tycker jag är väldigt goda. Nu båda är de inte goda. Jättekalla, de som vi dricker här. Hur ska man servera dem? Jag skulle rekommendera, om man läser olika böcker och sånt, så står det att man ska servera mousserande drycker mellan 6-8 grader. Och det här är ju för att ju kallare vinet är, ju bättre kommer bubblorna hållas i vinet. Mm. Och det är ju liksom, vi vill ju ha bubblorna kvar, så det är därför man serverar mousserande viner kallare än vitt vin egentligen. Men när vi kyler så kommer vi också tappa ganska mycket smak. Så jag tycker hellre att servera det som ett vitt vin. Servera det kanske runt en 10 grader för att då faktiskt få mer smak och inte dölja allt det här. Det beror ju lite på vad man tycker om. Det är klart att tycker man kanske att mousserande inte är det godaste, så kan man ju kyla ner det, så får man det väldigt friskt och härligt. Men ja, jag tycker våga servera den lite varmare. Inte så här varmt som vi har nu. Nej. Men ändå lite varmare än det här riktigt kalla som vi ofta sätter i ishink och har superkallt. Du ska liksom ingen hoppa i ishinken. Ja, eller en stund och sen kan man ta upp det. Eller att man häller upp det i glaset, så blir det ju varmt ganska snabbt också, så att man får en bättre temperatur sen. Mm. Ja, men nu har vi ett tredje vina kvar nu då också. Exakt, och här har vi då tagit oss till Italien. Mm. Och nu är vi i Italiens område, ett område som ligger uppe i norra Italien, som heter Franciacorta. Och Franciacorta är det området i Italien som anses göra det bästa mousserande vinet. Mm-hmm. Men det är inte så många som känner till. Nej. Men jättebra viner. Och det här ser du också, det kommer en annan färg på det. Så jag har tagit med ett rosévin nu. Mm. Väldigt ljust rosévin. Ja, men otroligt fint rosévin här. Mm. Men du, nu dricker vi ju ur de här glasen. Ja. Och här ser jag att du har lite andra glas. Vad är det? Ja, precis. Och det här spelar är ju någon roll? Det spelar faktiskt jättestor roll med glasen. Mer roll än vad man tror. Det här är ju de klassiska flytorna. Det man ofta ser på fest, ofta det vi dricker ur. Men om man ser på den här formen, så går ju inte den här ihop som en kupa, utan den går liksom utåt, vilket gör att den mesta doften kommer försvinna. Man kan tänka när man dricker ur ett glas att blir den som den här då, en kupa som går ihop till näsan, då koncentrerar jag doften på näsan. Så det blir väldigt stor skillnad. Det finns en del flöjter som kan ha lite kupa och de är bättre. Traditionellt att det ser ut så här är också för att hålla bubblorna. Mm. Att vi har liksom en bättre koll på bubblorna. Men det finns hur mycket bubblor som helst i mousserande vin. Mm. Och börjar det bubbla ut, så kanske vi dricker för långsamt. Ja. Så våga testa olika saker. Det här är också ett traditionellt glas. Nu ser inte det här riktigt ut som det ska, men det är en svängare. Mm. Och det här ser man ju gjort format utifrån Marie Antoinettes bröst. Liksom kupan ska vara formad från det. Nu är den här lite annorlunda, för det här bröstet ser lite konstigt ut. Det där känner jag väldigt festligt. Ja, det här är ju festligt. Ja. Också ett väldigt dåligt glas att dricka champagne ur egentligen. Men det kan ju vara trevligt. Mm. Det är mycket känsla.
Men här är också samma sak. Här försvinner doften ur. Nu har vi ju till och med en liten kupa på det här, men det är fortfarande alldeles för stor öppning och den försvinner ur. Och sen brukar det vara ganska svårt att balansera också. Mm. Men det kan man ju lösa. Mm. Så jag tänkte att du ska få testa och dricka ur de här glasen. Och framför allt dofta. Ja. Så vi tar champagnen. Ja. Så får du testa flöjten och svängaren, eller kopp då som det heter. Flöjten och svängaren och koppen. Och det här är egentligen spännande ett vanligt... Spännande tycker jag. Jag har inte smakat på den här heller. Ja, det är gott alltså. Det är lite oklart. Jag ska erkänna det att som jag känner ingen skillnad, så jag hade nog satt på kavan här. Aha. Eftersom att den ju trots allt är väldigt prisvärd. Mm. Men väldigt god allihop. Den här är också väldigt fin. Säga. Ja, och det här att jag tog med trosé också för att om man vill på nyårsafton dricka bubbel hela kvällen igenom, då kan det vara bra att komplettera med en rosé, för den tar vissa maträtter bättre än de andra. Här får vi lite mer smak, lite mer fyllnad, och då klarar ett sånt här rosévin kan klara upp mot fläskrätter faktiskt. Nu luktar jag här. Det luktar lite olika faktiskt. Mm. Och det är exakt samma vin. Mm. Och sen så har du även den här då, i mitten där som är samma, som man också kan dofta på och känna skillnad. Ja. Ja, men det är en viss skillnad. Vilket glas, alltså, det är det här man ska ha med en kupa. Självklart upp till var och en, vad man tycker om, vad som är trevligt. Mm. Som du säger, det är jättefestligt och ibland kan det vara känslan och vara värt att bara ha ett festligt glas. Ja. Men om jag dricker någonting som jag tycker väldigt mycket om, då dricker jag alltid ur vitvinsglasen eller sådana kupor, och det kan man ju ha hemma. Bara våga testa på dem lite större, för att du får en större bredd så du öppnar upp. Mm. Här får vi en väldigt liten yta, där får vi en större yta, men samtidigt fokuserar du all doft på näsan så att du får en större doft på vinet. Men toppen. Mm. Men du Maja, en sista fråga då som jag brukar fundera på nyårsafton. Så där. Ska man vänta med bubblet till klockan slår 12? Dricker det då? Eller kan man dricka det hela kvällen till maten? Och så också? Ja, jag tycker att bubbel, vi pratar ju om den här höga syran som mousserande viner har. När ett vin har hög syra så klarar det väldigt mycket mat. Syra är jättebra mot maträtter med syra, men med fett och med sälta. Så alla sådana rätter klarar de här vinerna jättebra. Så att vill du, drick det hela vägen igenom. Champagne och mousserande viner klarar mat jättebra. Det som blir svårt är väl röda köttbiffar, oxfilé, nöt, sådana saker. Det kommer mousserande ha svårt att tackla. Mm. Men annars så klarar det väldigt mycket. Men man kan göra, så, man kan göra som det här. Man plockar en kava som är lite billigare. Den här franska kortan ligger på 159, så det är också väldigt prisvärt. Kan gå till vissa maträtter. Och sen champagne. Så kan man ha champagne kanske tidigare än tolvslaget när man faktiskt fortfarande kommer ihåg och smakerna känns mer än vad de gör lite senare. Ja. Och så kan man kanske dricka kava sen. Ja. Det är liksom upp till var och en. Men man kan testa lite. När man redan har druckit några glas. Kanske. Ja, men du, en sista fråga då. Nu har vi testat liksom jättegoda viner här med alkohol och sådär. Mm. Finns det några bra alkoholfria alternativ? Det är tuffare när det kommer till vin med alkoholfria alternativ. Alkohol är en smakbärare, så det smakar ganska sällan likadant. När det kommer till öl så har vi mycket bättre alkoholfria alternativ. Det finns ett vin på bolaget som jag tycker är ändå bra, som heter Rickard Julin. Det är en av våra champagneexperter i Sverige som har gjort ett mousserande vin som är då liknande mot champagne. Det smakar inte riktigt likadant, men ändå mot det hållet som finns att köpa. Men annars så tycker jag, alltså, satsa på olika muster. Vi är jätteduktiga på äppelmust till exempel i Sverige. Det är ju jättegott. Så man kanske inte måste ersätta det just med vin, utan man kan ersätta det med någon annan typ av dryck. Mm. Men gud vad bra. Mm. Men du, ska vi göra så att vi skålar och önskar alla er där ute ett gott nytt år. Och ja, skål där Maja. Skål. Tusen tack för att du kom. Tack detsamma.